Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hej. Tjena. Allt gott. Ja, det är gott. Ja. Då ska vi se. Vem har vi framför oss här då? Tobias Andersson. Tobias Andersson. Ifrån? Karlskoga. Karlskoga. Det ser lite likhet det här, tycker jag. Skägget, ja, snuset. En förebild. Mm. Ja, det tycker jag låter bra. Du, det är någonting som verkligen ser jättekonstigt när jag läser. Du är tydligen mammaledig, står det här. Ja. Det kan man vara det när man... Det är inte jag. Det är inte... Du har de skrivit, du har skrivit fel papper där. Ja. Så vi stryker vad den grejen. Vad menar du, kan man vara mammaledig? Det är klart, ja, man kan vara... Han kan väl inte vara mammaledig? Det spelar det för? Man kan vara mammaledig. Tobias, kallar det för när Tobbe. När man är ensamstående, man är mammaledig. Tyst i klassen. Då ska jag säga, Tobbe, vad tänker du sjunga med den? Jag tänkte jag köra Kent utan din antag. Mm, fin låt. Mm. Bra låt. Bra gäng, bra band. Synd att de slutar. Faktiskt. Kör igång. Jag vet att du sover. Känner värmen från din hud. Bara lukten gör mig svag. Men jag vågar inte väcka dig nu. Jag skulle ge dig allting du pekar på, men bara när du inte hör vågar jag säga så. Jag kan inte ens gå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens stå när du inte ser på. Och genomskinligt grå blir jag utan dina andetag. Min klocka har stannat under dina ögonlock. Tobias, tack! Det är superfint. Alltså, det spelar nästan ingen roll vem det är ni är som sjunger den här låten. Den är så förbaskat fin. Men tack. Tack, tack, tack. Okej. Okay. Idol. Du känner att det är rätt väg för dig att gå? Ja, det är, ja, absolut. Ja. Det är en bra tröskel att kliva upp på. Ja. Mm. Och man vill ju utvecklas hela tiden. Ja. Alltså, det... Din person är trevlig och god, men det finns ingenting med din person som här och nu ger mig någonting extraordinärt. Så för mig så snubblar du på den där tröskeln och därför så säger jag nej. Jag tycker du ska inte komma här och krångla bort dig själv med det här programmet för det som jag tänker mig att du kan göra. Så därför säger jag nej. Mm. Det blir nej från mig också. Nu har du fått tre nej med det, vilket gör att du inte har gått vidare. Men du har gått vidare i mitt hjärta. Åh. Så fortsätt som du håller på och så kommer våra vägar korsas, det kan jag lova dig. Absolut. Ja. Jag tycker du verkar en superkille. Ja. Så är det. Du har en kram. Ja, det är klart. Jag vill gärna ge dig en kram. Skit de andra gör den där grabbarskapen. Jag var en fin pojke. Tack för det. Ja, jag kan inte vara din pappa, jag är lite för gammal. Men vi kan väl säga att du blir en brorsa i alla fall. Ja, vi kör på det. Gött. Ja, det är gött. Ha det fint. Ja, hej, du kan gå ut. Hej. Bra. Hej.